Syftet med certifiering. Innan man börjar jobba med certifieringen kan jag säga redan här i början att en certifiering det är som ett projekt. Och ett projekt har en start och en slut. Där olika resurser sätts in för att kunna ge ett mål inom företag. Och detta krävs strategier. Hur ska vi nå de målen? Vad som krävs? Vem ska göra vad? Och så vidare. Men här, vi har tagit fram några punkter som kan belysa varför företag ska certifiera sig. Den första punkten är att skapa möjlighet till kontinuerliga förbättringar. Jag vill påpeka här att jag kommer att prata om certifiering inom produktionsmiljö. Det kan vara att producera tjänster eller produkter. Här kommer jag att fokusera mer på produkter, men ni kan gärna göra jämförelser. Att skapa möjlighet till kontinuerlig förbättring är någonting som är viktigt. Varför? För att i certifieringsprocessen då har företaget möjlighet att kunna involvera medarbetare. Ju mer medarbetare blir involverade, då det skapar möjlighet till att öka motivation och engagemang bland medarbetare. När jag pratar om medarbetare, det här pratar jag om både operatörer men också ledningen. Så fort medarbetare blir motiverade och engagerade, det skapar en process som ska trigga den här kreativiteten som finns bland medarbetare, men tyvärr i vanliga fall som företag inte drar nytta av. När företaget har skapat den här synergier, det leder till att företaget ökar sin konkurrensförmåga. Och med konkurrensförmåga menar jag att öka effektivitet, öka produktivitet, men också öka lönsamhet. Här kan vi se att det finns 3 parametrar som går hand i hand i produktion. Vi pratar om produktivitet och productivity, performance and profitability på engelska. De här 3 punkterna, när de sätts ihop, då kommer företaget att ha möjlighet att få mer kunder. En företag som ökar till exempel sin leveransprecision och sin effektivitet skapar mer nöjda kunder. Genom att kunna ha en framgångsrik arbete med certifiering kan företaget öka sin marknadsandel. Vi vet att inom livsmedel vinstmarginal är väldigt begränsade. Men ju mer man jobbar effektivare, då får man mer output i sina produktionsprocesser, vilket gör att man kan öka mer kunder där man kan leverera. Genom arbetet med certifieringen kan företaget förbättra sina processer. När det gäller processer, här definierar jag som olika delaktiviteter som sker inom produktion för att kunna leverera produkter. Det kan handla om att effektivisera sättet att lägga märkningen, att effektivisera sättet till exempel att köra in produkter i produktion. Jag kan gå lite grann här när något som kallas för lean. Jag jobbade i ett företag där i början av produktion då levererade en hel pall in i produktion där flera medarbetare gick runt pallen och nej. Lean handlar om att du delar hela pallen utanför till exempel renson. Där du har olika små backar som du har. Du lägger dem på hjular och kör dem inne i renson. Genom att utföra arbetet på det sättet, då kan gruppledare eller arbetsledare veta hur lång tid kunde det ta för att producera ett viss mängd av produkter. Det är ett exempel för att kunna förbättra processer. En annan sak att kunna förbättra företagets processer till exempel är att kunna skriva ut redan färdigt ett antal papper, de här foliesedlar som man lägger på pallen. Det finns flera som företaget kan göra, de här små förbättringar som till slut kan bidra till att förbättra företagets processer. En annan fördel med att kunna driva certifieringsarbetet är att kunna skapa en arena mellan medarbetare och ledning. Vi vet att kommunikation och information är något som är viktigt inom företaget, men tyvärr,
Det finns oskrivna och synliga barriärer mellan medarbetare och ledningen. Genom att leda det här arbetet, då skapar man möten, det skapar arenor där medarbetare kan framföra deras åsikter. Det kan vara till exempel genom visual management, men det kan vara också genom små lappar där företaget uppmuntrar sina medarbetare att komma med åsikter. Det här arbetet kan vara också en möjlighet till ledning att vara med i produktion och prata med medarbetare. Som sagt, den sista punkten som jag tänkt är viktig i det här arbetet som företaget som verkligen kan dra nytta av är att kunna förbättra kommunikation mellan företaget och dess intressenter. Så en intressent är en person eller en organisation som påverkas av företag eller som kan påverka företag. Det kan handla om kommuner, det kan handla om kunder, det kan handla om leverantörer, det kan handla om medarbetare, ledning och så vidare. Genom det här arbetet kan företaget på ett bättre sätt visualisera information, göra information mer tillgänglig till de människorna som det här arbetet påverkar, men också som påverkar arbetet. Allt detta kan du få till exempel genom att samla all information på ett digital plats. Den här digital platsen kan du självklart skaffa dig genom att gå in i www.techfood.se.